Hallå, och välkomna tillbaka till en ny video på NHL. Tack så mycket till alla som har varit inne och kollat på det här. Jag trycker på spela där för jag vill spela EA One. Spelet är nu ute och det finns folk att möta i det här. Jag lirade en match mot Jonkan. Vi lyckades hitta varandra i en online-match. Sen funkade bara ett game. Jag lägger in den matchen i slutet av den här videon så att ni kan få se den där. Men för er som tycker om NHL så får ni jättegärna droppa en like på den här videon. All support på de här lite mindre populära spelen betyder jättemycket. Det hjälper super mycket. Så om ni vill se mer NHL, att jag fortsätter med det här, skriv då i kommentarerna vad ni vill se. Ifall jag ska köra Ultimate Team, Be a Pro, om jag bara ska fortsätta med det här sololäget med vår gubbe liksom. Och får vi se. Vi hittar en match i alla fall direkt, vilket är nice. Och det är game-modet. Jag har bara lirat en match mot Jonk. Och då lämnar den andra killen. Så det var bara jag versus Jonk. Så den kan ni se i slutet av videon. Men det känns fett roligt att lira på samma mål. Det känns svårt dock. Och är man speciellt om man är tre, så känns det som det kan bli riktigt rörigt alltså. Och sen har jag dunkat in green screen. Jag vet inte om jag sitter bra i positioning. Jag hoppas ändå det. Och så har jag fixat så också. Just i sista matchen så är jag högerfattad. Skjuter höger mot Jonk. För jag visste inte att man ändrade det i ändra... Jag hittar inte i ändra gubbe. Och sen var det tydligen i ändra liksom vilken typ av gubbe man är då. Så nu har vi skaffat en lite större snubbe. Vi har väl maxat i både vikt och längd för att passa mig typ. Och där står vi helt enkelt. Är det ute till vänster är vi då? Jajamän. De kör fett med skägg. Ah, okej. Okay. Here we go! Drar vi igång. Nej, det är bara alltså. Vart är den sista killen då? Ja, ah, okej. Okay. Den här killen duktig också eller? Men han håller ju på liksom. Så där ju. Åh, nej! Åh, jag trodde vi skulle dunka dit den direkt alltså. Boom! Det är där han fick ju åka. Åh! Åh! Ah, det är där! Sjukt! Åh! Oh, det var inte dumt skott. Även om det inte var. Ah, han håller ju bara på att chilla den här snubben. Eller vad? Han spelar ju jättetråkigt. Nej, han trappar runt. No! Oh, det där var väl ändå snyggt kanske. Ja, ta den då. Ja, det är bra. Där då. Nej! Hur fick han ens in den? Åh, oh, han pokade den precis alltså. Alltså han kör ju bara så där. Det där är ju jättetråkigt. Utmana lite då, fegis! Jag menar det, alltså... Nu då, nu. Åh! Åh, nej! Åh, du får inte... Ah, är bra. Där då, yes! Snyggt. Jag tror den kommer droppa där. Ah, okej. Okay. Trampa. Ah, är bra. Kolla här då. Det där var inte meningen att göra så. Men det blir väl bra ändå, antar jag. Där då! Ohoho! Nej, jag tappar puck! Ah, det där! Nej! Åh! Oh! Åh, oh, han gör mål. Ah, det där är ju fint. Vart kommer den? Där. Boom! Nu då. Åh! Oh, fint mål ju. Alltså, vad tyst jag. Har ni tänkt på det? Oh, shit! Hey, alltså, det är det jag säger, alltså han... Vad tråkigt han spelar. Han är ju in it for win it, alltså. Det är ju ingen show där. En annan liksom kommer ju försöka... Woo! Nära. Oh, trampa. Nu då. Där, nej! Det är nice dock, för vi leder ju. Boom! Ja, ah, det där, släpp inte ut. Ah, bra, han sköt iväg den. 30 sek kvar. Smäll. Nej, han kommer göra mål. Åh, oh, vad snyggt mål också. Dra mig baklänges. Nu då. Nej, åh, oh, vad dåligt avslut. Nej, han får inte göra mål nu i slutsekunderna. Nej. Ah, nej. Ah, jag menar det. Ah, okej, det är oavgjort. Vinden då. Där då! Åh oh, nej! Jag tyckte jag hade yta på bäcken. Boom! Ja just det, övertid. Nej! Ja, ah, bra Frolleman!
Oh shit. Boom! What? Ta pucken då. Hallå. Ja, jag menar det. Där då. Jaha, let's go. Vilket BS-mål. Men vi vinner matchen. Vår första threes mot en random motståndare vinner vi. Grymt ju. Åh, nice. Fyra mål. Kettu Repolainen. Ni gjorde vad du kunde, men det räckte inte hela vägen. Nice ju. Vi har blivit uppflöjt till nivå 3, okej. Nästa... Spela nästa match direkt. Hitta nästa match. Det där alltså, damn! Alltså jag tycker det här är fett kul. EA Sport once. Man bara har sig själv, man kan finta, vi kan träna på nya finter. Han gjorde en fett snygg Datsuk där ju. Mm, jag vill också få till... Han kom i som fart och fick till Datsuken. Det skulle jag också vilja göra. Bara glida in i den farten. Men egentligen ska man ju få till lobben över målvakten också. Men bara göra den fortfarande och lägga i samma om inte målvakten är med. Det är fett ju. Se om vi kan hitta en ny match relativt snabbt också. Första vinsten. Första otroliga grejen. Och sen får ni se hur det gick mellan mig och Jonk. Men jag kan säga att det var jämnt i alla fall. Så bara chilla kvar till den matchen. Så kommer ni se hur det gick där. Vad är det här? Det här är en liten nackdel med NHL. Dels är menyerna rätt sega. Och sen har man lite svårt att hitta matcher ibland. Det tar lång tid. Ja, det kan bero på att det inte är så många online. Men jag tror även de har lite problem med anslutningssystem eller vad man ska kalla det också. Vi hittar ju ingen här. Vi avslutar matchen då helt enkelt. Vi kastar oss in här och så trycker vi nästa ifrån menyn. Kanske det går lite bättre. Kanske det går lite snabbare. Om ni inte vill höra mig snacka, spola fram ett par minuter tills nästa match bara. Spela nu. Vi fortsätter med vår gubbe. Man kan ju ändra, det är tvåvägs forward just nu. Vi kommer låsa upp saker med tiden. Men jag vill bara kasta mig rakt in i en till match. Vi kommer låsa upp saker med tid, vi kommer låsa upp nya kläder, vi kommer låsa upp nya liksom utrustning, både pro och avslappnad utrustning. Och sen kan vi även välja vilka typ av egenskaper och vad vi ska fokusera på. Jag vill ju bara satsa finter, så är det ju. Jag vill vara stor, liksom precis som jag är. Men fortfarande bara liksom finter. Så man kan göra alla de där fräna grejerna liksom. Som mellan benen bakom, drar en Ovechkin och så bara viker man in och så drar man en Datsuk på den. Det hade varit sinnes. Så förhoppningsvis kan vi fortsätta uppgradera. Och sen vet jag inte om man ska försöka kasta sig in och lira Ultimate Team. Det är också en idé och någonting som skulle kunna vara kul. Ja, det känns som att man behöver lägga en hel del tid om man ska spela Ultimate Team på just NHL. Och eftersom vi blandar så mycket spel på den här kanalen så... Vet jag inte om vi har tid för just NHL eller Ultimate Team. Men kanske drafts och så vidare. NHL drafts, det är ju fett kul. Och det ska man kunna lida som lite utökat till det här. Och sen får man se om man vill dra igång ett karriärläger, en BA Pro eller sånt där då. Mot datorn. Nackdelen med det är att man inte spelar online. Och det är väl online som egentligen kanske är det roligaste att lira. Men samtidigt kan man ju bara lida tredje perioden av BA Pro. Och ta sig då in från farmalaget och upp. Vad är det som händer? Varför kan den inte hitta? Kom igen. Låt mig bara hitta en match. NHL, please. Jag försöker göra en video här. Ni vill att jag ska spela. Tro mig. Ni vill att folk ska se att jag spelar så fler kan logga in sen. Kom igen. Alltså har ni inte spolat fram än, då är ni ju dumma på riktigt alltså. En del av er bara, ja men jag tycker det är rätt chill att sitta och snacka med Frolle liksom. Hur var facecamen? Ser det nice ut? Jag tycker det ser dope ut. Ni kan få en liten sneak peek, så här ser det ut när jag kommer streama sen. Sapp på första kanalen. Nu har ni sett det. Ja men det här, okej, vi klipper till nästa match. Äntligen match. Överlista motståndaren, anpassar din uppsättning, prova egenskapen och förbättra olika attribut, specialiteter, gör förbättringar. Men är det bättre motståndare nu? För att vi rankar upp då, eller? Ingen aning. Nu kör vi i alla fall en ny head-to-head. Är det tre pers den här gången då? Jag hoppas ju att det är tre. Jag har inte spelat tre än. Han såg ju ut. De här ser ju ut att ha spelat för mycket. Yo! Jag kommer åka på dyngstryk ju. Jag kommer ju åka på dyngstryk. Åh, vad rörigt det är. Dra mig baklänges. Har han koll på det då? Alltså jag säger det, alla bara hardcore fintar jag håller på liksom. Oh shit.
Och alla ska göra mål. Åh, vad rörigt med tre pers. Ingen har pucken bakom heller. Nu då, nu då. Ja, ah, okej, det där var inte meningen, så är det ju. Åh. Åh, och vi smäller på nästa. Åh. Åh. Åh, aha, är det vi som gör första målet? Skojar de med mig? Shit, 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 shit. Åh, oh, vilken dragning han gör. Han drar ju båda. Åh, oh, vilken plock av li. Nu då, nu då. Trampa då. Åh. Åh. Åh, nej. Nej, åh, oh, nej, nej, han är fri, han är fri, han är fri. Bra, vi löser det. Snyggt, du i rosa. Med donuts på magen. Man får ju liksom teama lite med varandra och försöka ta pucken. Åh. Oh. Åh, oh, det är vi som nätar. Igen. Åh, oh, shit, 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 shit. Åh, oh, den är bakom. Åh, oh, han fick ju åka i alla fall. Nej, nej, nej. Åh, oh, han gör ju mål, trodde jag. Ja, det gör han inte. Hur har de hunnit uppgradera sig? Åh, oh, åh, oh, vad han gör bort båda. Han förtjänar ett bättre öde där alltså. Det där förtjänar han ju mål på, så är det ju. Här han kommer göra mål. Nej, han gör inte mål där heller. Trampa då. Frolleman, du kommer få en mega hit. Men du har fortfarande puck. Nu då? Du har fortfarande puck. Ja, det har du inte. Okej, upp med dig, upp med dig, upp med dig. Han gör mål, han gör mål, han gör mål, han gör mål. Nej. Åh, oh, snyggt du. Och du... Ja, ah, okej. Okay. Alltså, vad är det som händer? Det här då. Boom! Ah, det där förtjänade ju bättre. Ja, ah, ligg med nu, ligg med nu, ligg med nu. 46 kvar och vi har ju redan 2-0. Ingen av dem har gjort målen. Det tar jag med mig, så är det. Nej, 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 nej. Åh, oh, han gör inte mål eller? Boom! Åh, oh, nej! Jag trodde det var vi som skulle göra ett tredje. Ah! Boom! Okej, okay, vi fick en mega tackling mot oss ju. Oh! Där då, gör bort båda. Åh! Oh! Vi gör 3-0! Vi är ju helt sinnes på det här ju. Åh, oh, nej, nej, nej. Åh, oh, där fick han göra ett mål. Ja, oh, han kanske gör det till och med. Han gör 2 mål. Han hinner dock inte. Och vi vinner. Let's go. Vi vinner den matchen också, det där. Det där. Vi går ju all in alltså. Vi vinner ytterligare en match. NHL Ones. De här kan ha på sig mycket fräna kläder de vill. Men när det kommer till det så är GG Frolle som är den som plockar hem det. Grymt ju. Ska vi se om vi kan rida match direkt nu. Kom igen. Grattis. Vadå nivå 2? Jo, nivå 2 dir. Letar efter spelare på samma nivå. Det känns som... Vi hittar in direkt. Nice. Okej, okay, så vi kör en match till. Och sen lägger vi in matchen mot Jonkan. Det känns som det blir alldeles lagom. 2 vinster av 2 möjliga. Det är ju orimligt egentligen. Men jag måste säga att jag gillar typ mer när det är 2 istället för 3 pers. Det känns som det blir lite, det var väldigt rörigt med 3 pers. Det känns som man har mer yta på 2 pers och göra snygga finter och grejer och liksom få till det bra. Här åker vi runt och chillaxa lite då. Åh, oh, med jacka på. Nu är det kallt och grejer. Oh shit, vi fick ju åka direkt alltså. Nej, inte mål dir. Och vi är inte ens uppe på isen. Boom! Nej, okej, jag vill ge tillbaka. Jag vill ge... Åh, oh, vad klumpig man kändes med jacka på. Vi passar honom. Bra, Frolleman. Alltså, varför känns det som det här gameplayet gick hur snabbt som helst? Vart är jag ens? Vänta, vänta! Oh my god! Jag har kollat på fel gubbe hela tiden! Jag sa, jag har ingen... Jag har jacka på mig. Det har jag ju inte alls. Jag bara... Så... Okej, okay, nu då? Där då! Nu då? Nej, okej. Okay. Nu är vi alltså igång... Tappar man typ 30 sekunder. Ja, det är det sjukaste någonsin. Kommer han bara försöka. Ja, men varför ska alla göra så sweaty goals? Jag menar det. Alltså, chilla lite nu. Ah,
Ja, de ska hålla på. Ja. Sapp. Oh, vi kommer på det tur. No! Alltså det är så rörigt ju. Det är helt orimligt rörigt. Nej. Lugna. Ja. Oh. Va? Hallå. Målvakt, vad är det som händer? Boom! Den där förtjänar ju vi efter den tacklingen alltså. Boom! Alltså ingen har gjort målen. Där ja, vi pokar. Boom! Nu då. Där ja, nej! Åh, jag får inte till dragningen riktigt. Åh, nu då! Nej! Åh, jag trodde han skulle ha mål på returen. Det såg ju ut som att det där var returen. Han hade ju helt öppet mål. Nej, åh, målvakten levererar ju deluxe alltså. Men kör ihop ni där inne. Bra. Bra. Han får rulla med boll. Han får rulla med puck. Bra. Där då! Nej. Ah, shit. Ja, ah, du tror du. Ja, ah, visst. Nu har folk börjat tänka om lite i hur man spelar. Så ingen smäller. Nej, han tar sig igenom. Ah, han kommer göra mål. Han gör inte mål. Det är helt sjukt. Båda går på puck. Båda tacklar ut varann. Nej. Men de skjuter ju bara nu. Nej. Ja, det är bra. Åh, nej, det där. Boom. Det känns ju inte som slagskott och sånt där har så stor chans att gå in alltså. Aj, au. Har jag puck? Det har jag inte. Nej. Bra poke. Fina killar. Bra Frolleman. Nej, han är fri. Okej, nu vinner han. Nej. Tackla ut varandra. Kom igen. Alltså, det är ju rörigt. Vad är det som... Nej. Tackla inte målvakten, Frolleman. Dumt val. Nej, alltså... Oh my god. Så är det han, vänta, är det han i svart som får målet då? Det kan vara det sjukaste någonsin. Att Kevin Rust är den som vinner. Ja, det är där. Ja. Så här då, tack så sjukt mycket för att ni kollade på det här. Nu rullar vi klippet när jag och John kan spela en match. Så hörs vi nästa NHL-video. Jag frågar Ella Blula, good game. Åh, boja. Ah, vi möter Sid också. Sid. Första once-matchen idag för alla. Shit. Så, okej, okay, vem är det? Ja, där ja. Det är bara du och jag. Va? Nice ju. Oh shit. Okej, jag är inte riktigt. Så. Hej. Ah, det där, John. Boom. Rör mig inte. Boom! Kör! Ja, det... Aj, shit alltså, vad svårt! Nej! Åh! Jo, det blir mål! Det blir nej! Mål. Alltså, men det är där och så får du tillbaka pucken direkt ändå. Inte igen, nej, samma mål, ja, jag menar det. Ja, men... Ja, bra. Kör! Sapp sa det bara. Kör! Ja, ah, det här är ju, alltså det är ju svårt att, nu lugna ner dig. Åh, oh, nej. Nu har vi ju äntligen puck, så är det. Ja, ah, det, alltså. Kör. Boom. Ah, jag ska inte passa. Upp med dig, upp. Hur? Nej, du har den. Åh, nej. Ja, men du, och så passar han ju dig också. Va? Ja, ah, va? Ah, let's go. Ja, ah, det här. Dalle. Åh, nej, tuffel. Nej, okej. Ta den. Ah, shit. Jag tror inte man kommer utvisning heller i det här. Shit. Varför kör jag en högerskytt för? Jag är likadan. Jag vet inte varför. Stämmer det? Men det är klart man inte måste. Jag hatar att köra högerskytt.
Ja, nu då. Nej! Och så... Kör. Ja, det är där nu. Ja, det är ju som att... Och du har ju upgradade brallor. Du har ju lätt spelat en del matcher, så är det. Och nu då, äntligen boll. Puck. Nej. Där då. Oh, nej! Alltså, klart han ska göra en sinnesräddning på mig. En minut kvar från en man. Nej, domar. Då. Där då. Ja, en minut bara. Aj. Där då. Oh, nej! Oh my god. Ja, det är bra. Du fegar ur. Ja. Nej! Där då. Ja! Nej. Nu då, 40 sekunder kvar. Ah, oh, shit. Droppas på olika ställen hela tiden. Nej, ja! Sinnes! Åh, den där var sjuk. Kör! Nej! Kommer igen, let's go! Ah, du skojar! Nej. Nu då? Nej! Han tar den. Åh, vilken dum... Åh, det där... Shit, alltså. Jag fick smaka. Nej, vad gör du? Oh! Med 6 sekunder kvar! Han ligger sig vid benen före. Boom! Nej! Vad händer nu då? Jag har ingen aning. Vad? Jag har först övertid. Nej! Först i 4 vinner. Kör. Nej, och jag bara stannade upp. Nej. Oh my god. Det här är ju... Ja, det här är ju... Nej! Let's go! Den här var snygg faktiskt. Åh, vilken dragning du gör.